Stod och funderade över ljudkvaliteten i denna. Alltså, måste vara jävligt bra. Vad filmar du med 60 bilder per sekund? 5:25. Va? Laggar det inte då när man tittar på det? Titta på det. Vad ska du göra? Jag fick 3 ja förra gången och 1 nej. Jag fick det nejet från Nicky. Niklas försökte så gott han kunde. Är det Tom Cruise Spanade, eller? Är det din man för fan? Han var ju väldigt lik min man. Han har samma namn som min man. Och de är ju också lite lika Tom Cruise, båda Niklasarna. Hallå, hallå. Men så börjar Niklas sjunga. Like a bridge over troubled water. Det här faller mig inte alls i smaken. Det här var musikal vibe, så det är, jag har svårt att komma över det. Va? Hon tyckte väl att min röst lät lite för mycket musikal. Och då tänker jag att då försöker jag rocka till det lite och sjunga lite mer kärleksballader och helt enkelt. Jag tror jag är mer rädd för att sjunga för en stor publik än för att sjunga för en. På Oscarsteatern så har du hela det här stora och det blir så mäktigt allting. Här blir det så litet. Och... Min känsla är att jag jättegärna vill bli artist. Jag är 30 nu och jag känner att en musikkarriär, ja men det är nu jag ska göra det. Tjena. Tjena. Ja, vilket smile alltså. Ja. Ja, kul att se dig. Hur mår du? Jag mår bra. Du ser glad ut i alla fall. Ja, jag är jätteglad. Mm. Kul att få vara här. Du fick ju 3 ja av mina kollegor. Mm. Jag sa nej. Det var ju det här med sången. Mm. Precis. Just musikalgenren har jag all respekt för, mm, men inte i Idol. Nej. Nej. Nej, jag förstår. Jag tänkte jag ska försöka med lite annan genre än vad jag försökte med sist. Och jag. Vad är det då? Då är det Dancing on my own. Okej. Okay. Spännande. Mm. Ja, jag tänkte spela keyboard till den här låten. Om det går bra. Ja, men absolut. Mm. Somebody said you got a new friend. Does she love you better than I can? Yeah, I know it's stupid. I just gotta see it for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. Det är intressant det här, för det är väldigt tunn linje mellan popröst och musikal. Mm. Väldigt tunn linje. Och jag vill ju ha poppen. Mm. Du tiltar över åt rätt håll den här gången, Niklas. Grattis! Tack! Idols alldeles egna Maverick. Välkommen! Tack så jättemycket! Yeah! Alltså det känns kanon, toppen. Har gått vidare. Jag är överlycklig. Hon tyckte att jag ligger så här mellan, på gränsen mellan musikal och pop. Okay. Och den här gången gick det mer mot pop och det tyckte hon om. Så då sa hon, jag ser verkligen fram emot nästa moment. Det känns kanonbra.